Idag är det dags för en ny Pokémon Go-video. Och jag hade tänkt i denna videon att evolva fram lite nya Pokémon som jag har fått tillräckligt med godisar till nu då. Så det kommer bli en del Pokédex idag då. Detta blev första videon för detta året, alltså utomhusvideo, som jag inte har någon jacka på mig. Alltså utejacka, utan bara en hoodie. Men det kan nog bero på att det är 15-16 grader ute just nu. Men jag ska nu ta och claima den här rewarden. För jag har nu gjort 7 stycken uppdrag. 2000 Stardust, en Unova Stone och 3000 XP. Så ska vi se vilken det blir. Friendly Fish. Den här är jag lite osäker på om jag har. Kör ett hallon då. En ultra. De kan ju inte, sådana Pokémon i Field Research kan ju inte rymma. Vilket är bra. Och den fick jag på första. Utan några problem. Jajamän, den här var ny för mig. Det trodde jag inte. Oj, var inte så bekvämt att sitta så här. Frillfish då. Ja men, kul, kul. Har vi något annat? Ska vi ta Meditite, helt roligt. Kunde varit shiny, men inte denna gången tyvärr. Den hoppar ut. Ska vi köra en Great Ball då. Egentligen behöver jag inte de här, men det är lite roligt att ta dem. Så där, den fick vi också. Och sen det andra kan jag ta lite senare. Jag har precis hittat en Electabuzz här. Och jag fångade den här väldigt mycket förut när Pokémon Go släpptes för 5 år sedan. I juli 2016 var det väl. Men nu är det inte så jätteofta jag hittar den. Så då får jag passa på. Så vi kör en Golden. Och en Ultra. Och den här har jag faktiskt fått på ett Shiny-event en gång. Jag fick några stycken där. Jag trodde inte jag skulle få den på första. Men det fick jag. 46 godisar har vi till den här nu. Men den här har jag redan evolvat faktiskt. Det är nu dags att evolva fram den första nya för den här videon. Så vi letar fram den. Kör här. Jag vet vilken det är. Den här. Litleo. Den här vet du, har jag 83 godisar till nu då. Och det är 50. Så första nya idag då. Helt trevligt. Och jag tror det kommer bli 3 nya idag. Jag tänkte evolva från senaste generationen idag då. Och sen har jag lite andra från typ Gen 5 och det. Men det tänkte jag ta i en annan video. Så då har det blivit 2 nya nu då. För jag fångade en i första klippet. Pyro eller någonting heter den här. På 690. Vilken den här blev som mest. Oj, 2700. Det var ändå väldigt mycket. En sån här. Ja, jag kan väl lika gärna ta en Little Leo också. Halloj. Halloj. Gotcha. Den fick man också. Ja, det är underbart väder ute nu. Sånt här väder kan jag säga att jag verkligen älskar för att spela Pokémon Go. Ja, det funkar ju på vintern också, men det är ännu roligare när det är sånt här underbart vårväder ute. Nästa Pokémon som jag ska evolva nu blir en Bunnelby. Den här lilla kaninen. Men jag har tyvärr bara en 2-stjärnig. Men jag har ju sagt att en 2-stjärnig och 3-stjärnig funkar lika bra. Så. Evolv. Och sen har jag en till sen som jag kan evolva. Så det kommer bli perfa där. Den här har jag fångat i Pokémon Sword som jag brukar spela till Switch. Mewtwo Pokédex. Den heter Digger Spy någonting. Tror jag man uttalar det. Det är som att Y på engelska är ju I. Inte Y på svenska. Men det här tackar vi för. Sen kan vi
Når vi något på stoppen? Ja. Då fick vi, ja, tre olika bollar då, eller två stycken vanliga och en great ball. Ja, men det är alltid trevligt. Och sen en... Nej, det verkar inte vara något mer här. Och är det dags att evolva fram den sista som jag kan göra idag då. Och det är så mycket som en Froki då. Vattenstarter ifrån senaste generationen. Och det här är en en trestegs Pokémon. Så jag kommer kunna evolva den en gång till sen då. Men det kan jag inte göra just nu. Den här såg ju rätt cool ut. Ska vi se vad den här heter, jag hann inte läsa det. Frogadier någonting. Och det är ja, totalt 100 godisar till jag behöver och jag har 7 stycken. Så vi får se hur lång tid det kommer ta. För det har tagit lite lång tid att hitta alltså vanliga Frokies. För de har varit lite ovanliga kan man säga. Men ja, så är det. En Cubone var länge sedan jag tog. Den har jag inte fångat på typ ett år ungefär. För mig så spånade de väldigt mycket förut. Men nu så dyker de upp lite när de känner för det. Så där. Fick den också. En till Electabuzz. Fast den... Jag har så himla många av den. Så den kan få ta ledigt. Det dök precis upp en Hitmonchan här. Så jag spelar in skärmen. Och den här har jag inte heller fångat på typ 1000 år känns det som. Så jag har inte hittat sådär jätteofta tänkte jag att jag tar då. För det var också det här 2016 och 17 som den här spånade väldigt mycket förut. Men nu så kommer den lite då och då. 160 var inte så jättemycket att höra för. Sen dyker det upp en Hitmonli också som nästan är samma skulle man kunna säga. Och den har jag inte heller hittat på typ 1000 år känns det som. Och den filmar. Jajamän. Jag får ju kolla det ibland. Så det är inte inspelningen stänger av sig mitt i. Sen Litleo. Jag vet inte ens om den här kan vara shiny. Jag tror inte det. Men Nidoran kan. Och den har jag några stycken utav. Är det här något slags Hitmonchan för du nästa eller någonting? För nu dök det upp en till här. Herregud, great throw också. Herregud, det är min turdag idag. Alltså så här många utav samma Pokémon har jag inte hittat alltså liksom på samma dag. Liksom två Hitmonchan och en Hitmonli. Det är inte dåligt, vill jag säga. Men, tumme upp för det. Jaha, då var det dags att kläcka ett ägg här nu då. Och det var faktiskt rätt länge sedan jag kläckte ett ägg i en video nu. Och det är ett 2 km ägg. Så det kan ju vara precis vad som helst. Eller? Jo, det var ett 2 km ägg. Jag trodde det var ett 5 km ägg först. En spoink. En liten gris. Den här var inget att höra för. Så här kanske jag slänger sen eller någonting. Vi får se. Vi snurrar här. Gula huset. Där fick jag ett tillägg. Som vi kan ta och sätta på kläckning sen då. Och nu ska en raid börja om en timme ungefär. Nej, den hinner jag inte ta tyvärr idag. Det får bli en annan dag. Och där borta var en raid också. Jag ser. Crowkunk. Nej, jag kör ingen remote på, vet du, det är level 1-or. Utan det får bli på 4-or och 5-or typ som jag vet du använder
mina remote raid pass på. Alltså det kan ju inte vara något annat än ett Hitmonchan nästa här. För jag hittade precis en till. Och då har jag fångat 3 stycken nu då. Och jag kommer även ihåg att för ungefär 2 år sedan när jag var i trädgårdsföreningen i Göteborg. Så var det ju typ ett pinsernäste också. För jag kommer ihåg att då hittade jag typ säkert 8 stycken ungefär på en timme. Och det är inte ofta. 5.56 var den här då. En regionspecifik. En swiper. Den här finns egentligen i USA. Men nu har den kommit till Europa. Eller om det bara är Sverige. Jag vet inte. Jag har med mig vatten nu också. För jag blev väldigt varm. Kände jag. Swiper was fångad. 1447. Ja, det kan nog vara rätt så bra. Det var min andra jag fångade. Jag har inte fångat så många innan. Jag fångade en för några veckor sedan ungefär. Men ja, vi får se hur många jag hittar utav den. Hallojsan, hallojsan. Det är nu en dag senare. Och jag hade tänkt att evolva en random Pokémon nu. Vi ska ta och leta fram en här då. Så vi söker på. Vi kan bara ta fram Ken Evolve. Så ska vi se vilken vi ska ta. Det här kan vi ta. En Chansey. Den är faktiskt lite rolig att evolva till en Blissey då. Så vi kör Evolve. Den här har jag ju i och för sig redan. Men nu så har den ju typ några blommor på sig. Och den formen har jag inte. Så den blir ny för mig. Men inte alltså registrerad i Pokédexet. En Blissey då på 2222. Och den hade kunnat bli som mest 2592 hade den kunnat bli som mest. Jag tror även de kan bli på nästan 3000 också. Ja, de är väldigt bra i raider i alla fall kan jag säga. Nej, den här kommer jag inte prova. Den här var bara en 2-stjärnig, men nej. Jag är nöjd så. En Litleo. Herregud, jag kan snart evolva en till. 1130. Det är nog det högsta jag har fått av en sån här. Jag tror det andra har varit kanske typ 1000 ungefär. Men sådär ja. Fick jag 250 Stardust för det. Ja, det kanske var för att den var väderanpassad. Det är ju så att vissa Pokémon som är anpassade för vilket väder det är. Och så ska vi kläcka ett ägg bara för det. Ja, men då gör vi det då. Ett 5 km. En Mime Junior. Ja, helt okej skulle jag väl kunna säga. 556. Så vi lägger en stjärna på den. Den här kan jag evolva till Mr. Mime. Och då behöver jag gå 15 km. Fast jag har redan alla godisarna. Så det är bara att jag ska gå 15 km. Nej, jag tror inte jag kommer göra det. För jag har ju redan Mr. Mime.